Monica, en viktig fråga för oss miljöpartister handlar när man pratar el inte bara om liksom hur vi ska skapa mer, vad ska man säga, kraftverk och annat, utan också hur vi sparar eller effektiviserar i samhället så att vi minskar liksom konsumtionen av el. Verkligen. Och här har vi varit väldigt förutseende i Karlstad kommun, kanske också en hel del tack vare oss och det som vi fick igenom i det förra styret, med att satsa på klimat. Vi la ju in 25 miljoner under flera år för att jobba just och ge stöd till investeringar som minskar energianvändandet, men framförallt minskar klimatutsläppen. Och då var det en hel del just energibesparingsåtgärder, alltså att man byter ut ventilationsaggregat, byter ut belysning, sätter upp solceller. Det är också i och för sig att man ändrar, producerar mer förnybar energi, men det är också sånt som gör att vi sparar intern förbrukning av el. Och det har ju det var jättebra timing, tänker jag, att vi fick igenom det. För mycket av de grejerna som vi har redan beslutat att man ska göra nu, det här, det är ju rulla på och minskar elförbrukningen väldigt, väldigt mycket. Just nu är det ju särskilt tydligt också att det sparar pengar med den här typen av klimatmärkta insatser och investeringar som har skett då. Precis. Men det är ju kanske inte framförallt ekonomin som är vår viktiga grundmotor här, utan det är ju att det är en del, Karlstad kommun i alla fall, ska vara en del av en klimatomställning för att vi ska ha en framtida möjlighet att leva på en beboelig planet. Precis. Men det finns ett annat perspektiv också som vi tänker är viktigt här. Ja. Och det är den globala solidariteten i ett nulägesperspektiv i ett Europa som har utmaningar avseende elförsörjning och elstabilitet. Ja, nej, men det är ju på grund av, framförallt på grund av kriget i Ukraina då, som det här är, som ni alla vet. Och att vi i solidaritet behöver spara energi, för att vi behöver verkligen se till att vi inte är beroende av Putin eller andra, utan att vi stöttar Ukraina i det här och inte ger upp. De har offrat så mycket och vi behöver göra vår del. Men att då vi bidrar upp på sikt och även minska våra kostnader för energin och minska vår klimatpåverkan är ju, det är ju win-win-win, även precis, om det är tufft just nu då. Men det här visar ju att vi har rätt tänk och att vi är på rätt väg liksom. Och fördelen är just att vi har jobbat för att gå före i Karlstad kommun också och drivit på den processen politiskt är ju att förvaltningarna och organisationen är ju redan inne i det här tänket. Precis. Då, Monica. Det var lätt att hitta fler besparingsåtgärder när de var inne, för att det var en del åtgärder som inte hade kommit upp och som vi hade lagt pengar på, men vi såg att det var bra att göra. Men nu när det fanns ännu mer incitament att driva igenom det, så var det lätt att hitta plocka upp de här igen då. Till exempel att byta torkskåp och sånt här. Liksom. Eller tidigare lägga armaturutbyte och sånt här. Jättebra. Ja, det är en stor fråga. Men det är en fråga som jag tror kan vara viktig också. För att vi tillsammans måste ju greja det här klimatomställningen. Så att det är våra medskick att det är bra att gå före oftast i gröna frågor.